Välkomna till SPF Seniorerna i Järfälla. Jag heter Anita Gröning Persson och jag är ordförande sedan några år. Jag tycker att detta är ett spännande uppdrag och vårt stora uppdrag från förbundet SPF Seniorerna, det är att vi ska ha livskvalitet, inflytande och valfrihet i allt vad vi gör och vad vi gör för våra pensionärer, eller som vi heter nu då, seniorer. Vi måste tänka på att vi alltid har senioren i tankarna när vi arrangerar någonting. I vår förening arrangerar vi varje månad dussintalet aktiviteter. Det är allt från friskvård till hjärngympa kan man kalla det för. Det är ju bridge till exempel, och där måste man ju tänka efter ordentligt innan man slänger sina kort i bordet. Föreningens uppgift för övrigt är ju att vi ska delta i det kommunala, speciellt när det då gäller äldrevården, och för funktionshindrade är det också viktigt att vi är med och lyssnar. De funktionshindrades största problem är ju tillgängligheten, och där sitter jag med i tillgänglighetsrådet nu en period, och funktionshindrade är ju många av våra medlemmar också. Arbetet jag har, det är ju att få denna stora förening, vi är nästan 3000 medlemmar, att ha ett bra program för alla oss. Och jag menar verkligen oss, för vi vill inte ha vi och dem i våran förening. Det är många som arbetar för att få ett bra program. Vi är cirka 200 personer, och det är inte dåligt. En dag för min del kan se ut som så att jag har ett möte klockan 10 till exempel på förmiddagen. Då planerar vi kanske vad som ska hända resten av månaden, och det kan vara ytterligare möten då. Vi har ju till exempel föreläsningar. Där kommer det personer som har mycket stor kunskap om just äldrelivet. Våra friskvårdsaktiviteter i övrigt. Så har vi till exempel bordtennis, och det vet vi ju alla att det är inte så där väldigt, väldigt stora krav som krävs på utrustning. Men så spelas det boll, och det är ju så att då ska man ha sina klot, men det är ju ingen jätteutrustning för den sporten heller. Vi har mattcurling, och vi har vandringar och vattengymnastik i simhallen. Några sjunger, och då finns det en sångkör, och det är väl inte så dumt. Det är ju väldigt nyttigt, säger man också, att få umgås i en grupp. Och de har också hjärtans roligt. Vi har försäkringar i gemensam regi med förbundet och distriktet. Förbundet arrangerar en kongress var tredje år. Och där är vi, deltar vi naturligtvis för oss. Och vi har också möjlighet att svara på remisser, och vi har möjlighet att nominera personer till den nationella styrelsen. Men det gör som sagt var inte så ofta. Det mesta som gäller förbundet och distriktet, det kan man läsa på hemsidan. Vad vill då jag göra med våran förening här ute? Jag vill ju att vi ska vara en förening som växer. Och jag vill ju att de unga pensionärerna, de som fortfarande är mormor och morfar och farmor och farfar på, nästan på heltid, att de ska förstå hur viktigt det är att få ett vuxenliv också. Och detta vuxna liv som pensionär, det tycker jag att man ska tillbringa delar av SPF Seniorerna i Järfälla. Vi har väldigt mycket resor i våran förening, och de är korta och de är långa, och de är med utbildade guider, och de är med oss själva ibland också. Och våra guider, de är självlärda, men de är härliga att lyssna på. De långa resorna kostar ofta lite mera, men med full service så är det värt varenda krona, säger de som följer med. Vi får dem ofta dokumenterade också, så det ligger en film på vår hemsida. När vi kommer hem igen så kan vi titta och se att vi har varit med på kul grejer. Resorna är som vanligt med i vårt föreningsmeddelande, vår lilla tidning som går ut 5 gånger om året.
Och där kan det ibland vara svårt att få plats. Men är det så att det är någonting som blir väldigt efterfrågat, så dubblar vi. Och de, resorna går både i utlandet och i Sverige. Och i Sverige är det ofta dagsturer som vi tar, så att alla, även de som inte vill vara borta över natten, kan få en resa. Sedan har vi en hel del besök på våra teatrar och även på Operan och i Berwaldhallen. Och där vet ni alla att det är ju fina teaterpjäser som sätts upp i Stockholm. Och musiklivet i Stockholm är av första klass. Vi har även väldigt bra musikverksamhet här ute i Järfälla. Så, och vi samarbetar då med de olika orkestrarna och vi får bra priser på biljetterna, och även det annonseras i föreningsmeddelandet. Sedan har vi någonting som är väldigt viktigt, och det är lokala aktiviteter. Vi har ju stadsdelar här i Järfälla. Vi har Barkarby-Skälby, och där finns det en grupp, Barkarby-Skälby-gruppen. Jakobsberg, då kallar vi det Jakobsbergsgruppen. Vi har Kallhäll-Stäket-gruppen och vi har Viksjögruppen. Och där är det någon gång per månad, inte under sommaren förstås, en föreläsning eller ett reportage. Någon som kommer och berättar. Och det brukar vara en 30-40 personer som deltar, och alla är oftast väldigt nöjda med arrangemanget. Det brukar kosta 30 kronor för kaffe och bulle. Vi har något också som heter väntjänst. Och det är precis vad det är. Det är en vän som kommer och besöker dig en liten stund. Kanske läser i tidningen eller läser något kapitel i någon bok. Om du själv har svårt för att läsa. Och vi har även promenader med på det programmet. Men till tandläkaren på en bestämd tid kan man få någon som följer med. I föreningsmeddelandet finns också hela styrelsen angiven. Om det är någon man kanske känner och man vill ringa och prata med oss, så är ni så välkomna. Och vi finns också angivna på hemsidan förstås. Det finns ju företag här i Järfälla som erbjuder rabatter åt oss också. Det är hemkörning av varor. Och det gäller ICA Kvantum i Viksjö. De kan på kvällstid, måndag, onsdag och fredag sända hem hopplockade varor. Vi har också någonting som vi kallar för pensionärsluncher. Det är alltså vardagsluncher. Vi arrangerar det på olika restauranger runt om här i Järfälla. Och där finns det alltid ett par värdar. Och så kan man gå dit och få en liten pratstund och äta en bit mat tillsammans. Det är också väldigt uppskattat. Vill du vara med i SPF Seniorerna, tveka inte att ta kontakt med oss. Välkomna!